En bra sportbild är när den fångar ett ögonblick. Det kan vara, ett exempel kan vara typ när Örjan fick med bilden på oss precis efter att vi förlorat kvalet i höstas. Och nästan alla spelare låg ner i gräset. Och då känner man, alltså än idag känner man fortfarande sorgen och besvikelsen i bygden. Och det kan även vara alltså, exempelvis glädjen, typ under helgen när vi gjorde mål. Så känner man fortfarande den där stora lyckan. För mig är ett bra sportfoto en bild som verkligen fångar ett avgörande ögonblick. Ibland behöver inte ögonblicket vara särskilt avgörande i matchen eller i tävlingen. Men att det ändå det känns som att man är på plats framförallt. Att man kommer lite närmare än vad man gör när man sitter i tv-soffan eller till och med på läktaren. Det är väl att man ska kunna se hela sekvensen typ. Alltså du ska ju kunna typ räkna ut vad som kommer ske eller liknande i nästa eller ögonblick. Det beror på vad den innebär. Det finns ju fantastiska bilder på gråtande fotbollsspelare efter man har åkt ur. Då får man ju den här medlidande och även har man en relation till laget som bilden gestaltar så får man ju också ännu djupare känslor. Är det en positiv bild med ett jubel till exempel så är det ju samma sak med något motsatt håll. Att, har man själv känslor för klubben eller för spelaren eller utövaren som porträtteras så får man ju väldigt positiva känslor. Ser man en jublande spelare efter ett mål så får man ju verkligen en skön känsla inom det. Om en anfallare gjort mål så ser man mittbacken i motståndarlaget sitta på knä och liksom vara uppgiven. Och bakom ser man en jublande läktare i rätt färger. Och det är ju verkligen en superbild. Men sen älskar jag också bilder som verkligen är en duell. Att det är två spelare som är på väg in på samma boll. Och man ser den ena går efter att sparka på båda andra på spelaren ungefär. Man kan verkligen se att det här kommer hända utan att ha sett situationen. Det är efter ett mål. Nej, men efter ett mål. Och typ man hoppar upp och firar med lagkompisarna. Och så ser man motståndarna bredvid och så är helt förstörda typ. Nej, det är skönt. Kul att vinna. Bra vinnare.